Vad som helst. Har inte gått på detta. Det är bra. Ja. Nej, jag har inte stött på. Det kan vara bra stort där. Nej, bara på lite. Inte håll på snälla. Har du nummer på den där? Ja. Men helst stanna upp! Oj! Jag är så stor här! Det är mycket större än det där. Jag håller jävligt. Ja, du får inte... Ja, de spikar helt på dig. Men de får ju jävligt fint på lina. Vad ska jag göra då? Ja, det är fan med stor. Det är lagt sig här. Det är mycket större än det här. Det är fisk på kast. Du tog ner den. Jag vet inte vad det är, får vi köra om vi inte får in. Ja, man testar på det där. Det är hemligt, jag undrar om det här kan gå. Vad nummer är det eller när du? 4566. Vänta. 45-69-66 utan. Han bak där, jag nog. Ja, jag är liten. Kommer vänta lite.
han upp! Håll han upp där! Har vi slippen ut? Nej! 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 Icke! Nej! Håll han upp! Ska du ha hjälp eller? Nej! Fy fan, han har nog en fin plus. Ja, det är han. Woo! Hej! Tack med! Fy fan! Bara en liten till! Och så på homemade som jag idiotflyger. Tusen tack. Du har lite mycket tryck på mig. Det är gott men. Hej! Fy fan. Den där är kanske 12 år. 13 år. Vad fan vad snill han var att komma upp på mig. Ow!